Vad mår vi här då? Redo för rolig kväll du då? Ja, det kan du glömma. Du är påverkad. Vad har du tagit? Vi kommer in! Skål! Men du, inte för att vara på, men vill du ta en öl? Jag gör jättegärna det. Vad är det här? Oh my god. Hon har blivit jättekonstig senaste tiden också. Kom du också eller? Your lips will stay shut when I wake up, break up. I don't wanna think about you. Drink up, I'm so fucked up. All I want is you.